skog kommit vid under en dag. Helt enastående ut i sitt slag. Det var en sorts maskin, var stor och stark och fin. Det var en caterpillar, caterpillarmaskin. Den skulle i Finnmark en väg bryta upp. Betvingade allt med sin järnsmidda kropp att göra livet lätt för vägarbetans ett. Det här var andra donens lägga korp och spett. Allt folket i trakten mött upp när den kom. Att vid undret skåda och bleka stod de. Både Edvardsson med måg och Arvid och hans påg. Och alla de andra i ett ringlande tåg. Den stolta maskinen beskådades men chauffören som var ifrån skånska cement. Som satt bak spak och ratt. Han beglodde så att han nödgades för ansiktet dra ner sin hatt. Med dunder och brak satte vid undret fart. Och stubbar och stenar förpassade snart åt sidan dit det gick på några ögonblick. Det var ett herrans under här man skåda fick. En del blev förskräckta och somliga tog parti och försvann i den villande skog. Men Edvard slog ett flin och sa idén var min. Med denna caterpillar, caterpillarmaskin. Det var så Karl Johan precis när som man. Det urstarka loket Sebastian kom på järnvägslinjen fram. Och Kasper skrek fy skam och tog betäckning bakom närmsta grösta stam. I Nackarberget av dundret förspord stod David framför sin ägande sport. Han skrek förfärad att nu kommer Goliat. Ta genast fram min slunga och min jägarhatt. Ja, domedagsdom kom för visst för maskin. När hälsingetösen i kloster gick in till min. För pojkar små som en ska pröva på hur ljuvligt kärlekhetens vägar gå. Men Albert tog pipan ur mun och sa så. Vem ger garanti att vi arbete får jag gå. Mitt arbetslag en tocken där tror jag. Gör hela vägen färdig på en enda dag. Dock borde han inte höst undran för ty. Maskinen gick bra tills den kom till ett fly. Då blev det slut och stopp för att en spak satt loss. I dyn sjönk hela åket med ett stilla flopp. Chauffören sa upp sin anställning och for. Men ännu i trakten förundran är stor. För caterpillarmaskin, för caterpillarmaskin. För caterpillar, pillar, caterpillarmaskin. We'll be right back.